nästa i A där. Om vi sätter i båda led med 3 upphöjt till 2 så får vi, och sen sätter i med 5 så får vi 2t upphöjt till 2 är lika med 4,5. Dividerar med 2, dividerar med 2. För t upphöjt till 2 är lika med 2,5. Nej. 2,25. Okej. Tar vi roten ur av båda. Så har vi t är lika med plus minus 1,5 är det ju. 15 gånger 15 är 225. 1,5. Mm. Så t1 är lika med 1,5. T2 är lika med negativ 1,5. Okej. Den här, om vi tar roten ur till båda direkt, det kan vi säkert göra. B, så har vi x, så tar vi 20 är lika med positiv negativ 10. Så x, om vi adderar båda led med 20, så har vi x är lika med 20 plus minus 10. Så x sub 1 är lika med 20 minus 10, där är 10. X sub 2 är lika med 20 plus 10 är lika med